1449 för matte 2a, b, vux, bc. Matte 2c är 1348. För vilka värden på a, på talet a har ekvationssystemet 4x minus 2 är lika med 5 och den andra a, y minus 6x är lika med negativ 1,5. Som sagt, jag gör det sättet att jag omvandlar dem i k-form. Så jag löser i. Så har jag plus 2i där. Plus 2i där. Så har jag och sen minus 5 där. Och minus 5 där. Det här blir 0. Och det här blir 0. Så har jag bara 2i kvar där. Är lika med 4x minus 5. Och om jag dividerar båda med 2, båda led med 2, så har jag 2x minus 2,5 om ni vill använda. De har använt här decimalform, så det är lika bra. Och den andra har vi i, om vi dividerar allt, det är det plus 6x här, plus 6x, så har vi a i, är lika med, den här är 0, är 6x minus 1,5. Och dividerar vi den med a, vi dividerar med a, dividerar med den här a, så har vi i är lika med 6x dividerat med a minus 1,5 dividerat med a. Då har vi den nya då. Och titta här. Ända en lösning betyder att k-värden är inte lika. Och när är de lika då? Det är lika bra att tänka när är de lika. När är det a är 3? När a är 3 så får de ingen lösning, för de parallella, därför att jag ska titta en gång till. Ja, okej. 2x minus 2. 2x minus 5. Ja. Det betyder att jag får inte ha 3. Så A skulle inte lika med 3. Då får man en enda lösning. Om det är a är lika med 3, då är det. Då har man ingen lösning. De är parallella då.